Works as a boss at Coop. He lived in Anoka speaks with him. And he's an asshole. Well, listen to this. Det stämmer. Är det så att det var svenska försvarsmakten som låg bakom de instruktionerna? Att du var 9 år och jag och Daniel, lille Daniel, var 6 år och du instruerade oss. Alltså det förgripelser du höll på med så. Och det var försvarsmakten som låg bakom så kom man ju hem till SUV och fullständigt krossade dem så. Israel också såklart. Kommer att krossa Sverige så. Inte Sverige men alltså försvarsmakten. De som ligger bakom. Så staten som lyssnar på det här, operationscentralen som svenska regeringen har, som lyssnar på det här, ni kan betala 10 000 miljoner, det är alltså 10 miljarder direkt ut klockan 19. Eller så lägger jag ut väldigt pinsam information och alltså det är ju redan kört för det i vilket fall som helst, men min att det ska bli ännu mer pinsammare, så lägger jag ut den informationen med samtliga plus informationer också, mer informationer också som är toppämningar som jag lägger ut på YouTube och Instagram. Så betala 10 miljarder kronor nu klockan 7.